stop, says I've been stuck on go. Yeah, yeah, yeah. When you look at my wrist, it's like my neck gone froze. Yeah, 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 yeah. We've been running through stop signs, I've been stuck on go. Take a look at my wrist and match my neck on froze. If they ain't saying it's my time, then they must. Okej, så det har kommit en jäkla massa snö till Stockholm typ igår och idag tror jag va? Kom det mesta tror jag, eller? Ja, under dagen faktiskt. Det ska snöa lite i natt, inte på lördag, men på söndag ska snöa också. Och typ hela nästa vecka. Och då är det jävligt kul att åka fyrhjuling. Det blir mörkt vid typ klockan 3 på dagen, så vi ska sätta dit en lampa i tanken. Alltså jag vill typ köpa en till sån här. Du sa att den här räckte 500 meter. Ja, det står det, kolla på kartongen. Den når 500 meter faktiskt. Men vi drar det magiska YouTube-tricket och knäpper med fingrarna så blir lampan klar. 3, 2, 1. It's done. Däcket är snett. Vi har fått ut förhjulingen ur den här dörren. Alltså det är mycket frågetecken hur. Ja, det är ett jävla frågetecken. Åh jävla repor det vart då. Ja, det vart lite repor här. Men, lite här också. Men lampan lyser faktiskt upp jävligt bra. Grejen är att vi kunde köra på kvällarna. Oh, jävlar. Barbells har släppt en ny proteinbar. Det är salty peanut, vit choklad faktiskt. Den är jävligt god. Jag har då blivit ambassadör för Barbells, vilket är sjukt nice. Jag älskar deras grejer, deras milkshake och deras proteinbar. Jag har käkat dem i flera år. Så nu är jag en del av Barbells också, vilket är fett kul. Så stort tack till det. Så jag tänker att jag redan smakat den här. Men till er som inte har gjort det så ska vi testa den här. Det är 20 gram protein i en sån här rackare. Jag vet inte vad kalorierna. Jag tror kalorierna ligger på 200 ganska exakt. 209 kalorier. De har ju en salty peanut innan som har funnits i flera år. Men det här är vit choklad salty peanut. Plus att den här är liksom mycket mjukare i smaken om man säger så. Eller så här, själva barn är mycket mjukare. Det är inte så hårt protein liksom. Ja. Jävligt god. Jag tänker att Theo bakom kameran här ska få testa den. Folk tror ju alltid liksom att, ja men Sampe, du är ju ambassadör för Nocco och Barbells. Så är det klart att du säger att det är gott. Men jag tänker Theo här, han är ju ingenting av det. Han får ju säga liksom sin ärliga åsikt. Han kan ju säga att det smakar skit om det smakar skit. Så nu vill jag att du säger, helt ärligt, var den bra? Det var den. Det man gillar, alltså typ salt och peanut och all peanut då. Eller det, eller tål det. Jag tyckte den här bättre än den vanliga peanuten. Mm, verkligen det var den. Jävligt god. Nu är det så att de släppte en Sunny Soda här hem då. Jag har ju bara en sån rackare kvar. Jag känner att det, den sparar man till något speciellt tillfälle. Man vet ju aldrig när man kan få en ny sån. Skål på er. En melonkrush. Vi ska grilla burgers. De har bara nötfärs här. Den här är dock nice. Fläskfärs som är helt rosa vit. Jag tycker vi maler ner en sån här. Får se en dusk på den. Vad är blod? På de här grejerna så kan man faktiskt göra en jäkligt fet burgare. Och det tänker jag att det ska vi se er i dagens episod. För nu är grejen så här. Det var jävligt länge sedan jag gjorde en hamburgare. Alltså, shit. Vad har du gjort nu? Nej, du har tappat. Nej, p-skivan ligger där bak. Åh nej. Åh nej. Jo. Oh. Oh, kom igen, nyp. Nyp. Nyp tag i den. Nice. Grejen är så här, det var väldigt, väldigt, väldigt länge sedan jag grillade en hamburgare hemma. Alltså jag kan inte minnas senast, minns du när det var senast eller? Nej. Alltså vi har ju bara käkat bapp lite då och då. Och sen har inte jag gjort så mycket burgare hemma själv. Men ska vara helt ärlig, det är lite så att jag glömt bort det nästan. Men idag blir det hamburgare. Vi kommer mala egen högre. För det fanns ju inte liksom blandad färs redo liksom om man säger så, högre. Så det ska bli intressant. Vi kommer testa att göra en liten annorlunda början idag. Ni kommer märka vad det är som sker sen. Och det ska bli jäkligt intressant att kolla hur det smakar. Vi kör kol idag för lite extra känsla. Det är som sagt, det var väldigt länge sedan jag grillade. Det här är lite hjälpmedel så att säga. Det ska man kunna säga samma sak som CS och fusk och så vidare. Så de ligger där. Det här är inte kol, vi jobbar med briketter idag helt enkelt. Det är lite mycket snack om det där, vad är bäst, kol eller briketter? Man vill ha, vissa säger både och. Och nu kommer det till igen, öppna påse. Och jag vet, det är jättemånga som har skickat faktiskt. Det är bara ett hål där. Nej, vet du många det som har skickat en YouTube-tutorial till mig? Hur man öppnar en sån här påse? Ja, det går inte. Och jag har faktiskt kollat på de här, för det är inte så svårt. Så jag tänker att man skulle bara dra någonstans. Vet du hur man gör det till det? Nej, men jag löser det till det. Det är inte så att det är svårt. Nu kolla, du ser ju ful den är nu. Schysst liksom. Då har vi långa stickor att jobba med här då. Och det är solstickan, det är inget annat. Fel sida, wrong side.
Ser ut som att den kommer faktiskt börja brinna här under first try. Jättevackert, jättevackert. Det som sker där under just nu, det är att det blir en kemisk reaktion och det blir en jävla värme helt enkelt. Sen kommer värmen stiga uppåt, så är det ju liksom. Värmen stiger alltid uppåt. Och då kommer den stiga uppåt in i briketterna, gå in och verkligen gifta sig inåt i själva kolen. Nu är det inte kol, briketter menar jag. Och som i sin tur blir väldigt varma och sen kommer vi lägga ner dem under gallret. Och där någonstans så är det dags att köra. Är lite ernst snack här va. Jävla ful tröjan på sig, jag vet inte om ni ser den, men den var riktigt jävla ful alltså. Mochona prvneta sakaf. Okej, så grejen är så här. Vi har ett bit och vi ska mita den rejält. Men Linus, ta av dig tröjan för fan. Det är match om 10 minuter och det är, ja, Läkerol liksom. Och Brynäs vinner mot Djurgården, once again. Kaffe och grejer. Gevalia, Läkerol. Kaffe. Yes sir. Jag kommer faktiskt göra så här först, för det kommer rinna ut massa blod. Vi ska skära som korvar, för det är, den ska ju få plats i själva den där. Jag kan säga att satan vad det är mycket konung i det här köttet. Den här var inte lätt då. Det är inte slipad kniv tror jag. Nej, jag behöver en japansk rackare. Är det någon som sitter på han där? Så här ska det inte se ut. Det är något som inte stämmer. Du har väl fel grejer? Något har ju gått vilt. Vi kommer tillbaka när det funkar. Lite så. Ja men tjena här uppe. Nu är det så att vi har haft väldigt mycket problem. Jag råkar glömma att sätta dit ett en kniv i den här maskinen. Så köttet blev väldigt fucking sista. Men det är helt okej. Man gör misstag ibland i köket. Jag gör det nästan varje gång. Så nu kollar vi om det löser sig här. Vi kan börja med det. Jävlar, det snurrar alltså. Ja, nu. Taylor A2 leveled up. She tell me I'm different. Said he want beef, we could do it right now. Take a trip to the kitchen. Got on my new Benz, but it's old news. I've been getting money. Någonting i den stilen. Nu har vi malt vårt egna kött här. Högre. Det blir väldigt fint. Nu kommer man kunna göra sina egna puckar helt enkelt. Och jag ser att grillen där ute ser ganska fin i manget, för det tog lite längre tid än förväntat. Kolla. Åh, fy fan. Det är som en vulkan. Åh, fy fan vad nice. Åh, herre. Och ser den här gladbädden. Fy fan! Jävla vilken gladbädd, den här är helt in och trama direkt. Ja, in och, ja, nu, exakt. All right, nu är grejen så här, nu ska vi krama lite burgare. Och där är bröden klara. Snyggt. Vi ska krama lite burgare och grejen är så här, vi kommer väga köttet idag. För vi ska räkna ut hur mycket kalorier, hur mycket protein, hur mycket fett kolhydrater vi får i oss i hamburgaren idag faktiskt. För grejen är att den här snutten är i samarbete med Lifesum och deras faktiskt väldigt, väldigt grymma app. Jag tror de flesta vid det här laget känner till att jag använder den appen typ hela tiden för att hålla koll på mina kalorier och vad jag får i mig och inte får i mig. Det är kul, men jag tänker till er som inte vet om det så får ni reda på det nu. Jag kommer visa er hur appen fungerar och så vidare. Men det vi behöver göra då för att få reda på hur mycket burgaren innehåller kalorimässigt och så vidare, det är att vi måste väga maten. Så vi måste väga köttet. Så nu här har vi en våg, 0 gram där, och då lägger vi köttet, bam, där är pucken. Den här pucken är på 109 gram. Jättebra, det tycker jag typ är en väldigt bra. Man vill ha runt 90-100, men 109 funkar. Vi kommer inte smasha våra burgare idag, så vi kommer behöva platta till dem. Alltså så här direkt. Jag kommer köra en dubbelpuck på burgaren idag, så får vi se vad som händer. Så jag vill typ landa runt 200 gram på hamburgaren, var det jävligt bra. Nu fick vi in lite fett och så vidare också, så det är nice. Den ligger på 107, vi tar bort lite, vi landar på 93. Vi avrundar det till, för den andra var på 109 typ, 108. Så vi avrundar det till 200 gram. Ska vi göra en puck av den här. Sådär, då har vi två puckar, helt enkelt. Skitnice, jättebra. Då ska vi faktiskt lägga på lite salt. Jag kommer inte köra peppar idag. Peppar har jag faktiskt nästan slutat lite med tyvärr när det gäller hamburgare. Saltar, sådär. Vi kommer salta på andra sidan sen också. Det gör vi ute. Ska vi gå ut och köra nu, eller? Mm. 230 grades, det tackar man inte nej till. Sådär, vi lägger på brödet direkt, nej. Så. Där, smack, smack, smack. Då kör vi. Vi börjar med den här stora rackan. Jag tappar lite bädd typ, men det är riktigt jävla varmt. Salt. De här bröderna, de skämtar man inte bort en lördag som denna. Nej men alltså kvällen, vi grillar burgare mitt i vinter. Det här har man gjort några gånger innan. I linne. I linne också, och bland ganska små vickor. Och det har snö på linsen, vänta. Nej men det här är så jävla nice, det är som jävla känsla. Jag älskar det, jag älskar det. Har ni inte testat det så gör det. Det där är nice, det där gillar jag. Ah shit.
Det här löser vi. Vi limmar upp den här hamburgaren med lite ost sen, ska ni se. Nu kommer vi till det roliga i hela den här episoden, i hela hamburgergrejen här. Och det är att vi kommer använda en vegansk ost ifrån Violife. Det här är väldigt intressant, för när jag körde min veganvecka, när jag testade att käka vegansk mat för en hel vecka i augusti någon gång där, då gjorde jag en hamburgare, men då använde jag inte Violife-osten, då använde jag något annat märke. Jag kommer faktiskt inte ihåg vilken ost det var, men ska vara helt ärlig. Men den smakade verkligen inte nice. Den här osten är jäkligt grym. Alltså, vad tyckte du om osten, Tere? Riktigt jävla god. Ja, nej, riktigt alltså, jag blev förvånad. Alltså, tänk dig, den är gjort på, alltså, den är plant-based och var det soja och sådär. Så det är helt sjukt. Och jag kör faktiskt ett samarbete med Violife också. Inte den här videon, men jag styr en CSGO-turnering, en 2v2-turnering med dem och så vidare. Så vill ni veta lite mer om det, så in och kolla på mitt Twitch. Twitch.tv/samarbete. Där snackar vi lite mer om det. Men en jätterolig grej jag gör tillsammans med Violife. Så det är kul, så jag fick hem lite ost av dem. Så jag tänkte bara, varför inte testa deras veganska ost då på den här hamburgaren. För januari månad är ju faktiskt en månad som man ändå ska försöka käka lite vegans. Det kallas ju för Veganuary. Aldrig hört. Har du aldrig hört det? Nej. Du har inte gjort det? Nej, okej. Det har jag faktiskt gjort. Jag testade ju en toastmacka med. Det var jävligt gott också. Ja, med de här ost. Gott. Yes, i förrgår, det var riktigt nice. Nu skulle vi egentligen kunna stänga igen locket. Plejtar de på varandra så att säga. Okej, så det vi gör nu är att vi lägger på den här tallriken där. Och sen så trycker vi på zero. Sen häller vi på majonnäsen. Nu ska vi se, nu står det. Vi ska ha 0 gram. Där, 0 gram. Åh, knas vad det blev. Knasigt där. Där är 15 gram, vi kommer köpa locket också. Trycker på 0. Och där var det 10, så 10 plus 15, vad blir det? 25, 25 gram majonnäs, jättesimpelt. Plöter de så helt enkelt, lägger på locket. Och det här är en enkel cheeseburger med lite majonnäs bara. Ska vi se hur den smakar. Mm. Var det bra? Ja, jävla. Den här var jävligt grym. Jag skämtar inte. Den är så simpel, jag älskar hamburgare som är simpla. Och det är liksom, det är majonnäs och ost. Bra kött, saltat bra. Det var jävligt fin stekare där på köttet måste jag säga också. Väldigt saftigt var köttet. Jag ska sätta mig nu och räkna ut kalorivärdet, proteinvärdet, kolhydratvärdet och så vidare. Vad den här hamburgaren innehåller, jag vet inte just nu. Jag har bara vägt allting. Så det kikar vi på alldeles strax, men nej, ärligt talat nu. Ja, jag skämtar inte, den här början var riktigt grym. Den var på riktigt bra. Let's go, let's go. Okej, då vill jag att ni alla här i rummet ska gissa. Hur många kalorier landade min hamburgare på? Det var en dubbelpuck, 200 gram högrevsfärs. Som jag malde lite själv ändå säga. Vi har ett briochebröd, Hellmans mayo, 25 gram. Och så har vi 2 Violife slice ostar. Hur många kalorier landar det början på? Den som vinner, den är en konung. Och så är det bara. En konung. Vi börjar. Ja, får man ingenting. Alltså, du får ju vara en konung för idag. Det är väl ändå nice. Jag är ju alltid en konung. Ja, okej. Okay. Men vad? 593. Nej, jag tänker ju lite på majonnäsen där. Det är ju ganska mycket majonnäs. Jag skulle nog säga en 887 kals. Okej. Okay. Vi har Theo bakom kameran, så om du drar den där. 643. Okej, okay, jag kan säga så här att vi har en winner winner chicken dinner in the room. Okay. Som är väldigt nära. Okay. Nej, det är faktiskt Linus. Den landade på 905 kalorier. Ja, det var inget bra. Jävlar mycket. Så 905 kalorier var hamburgaren på. Och protein, om vi får gissa på det, grann. Om vi bara säger snabbt, här spontant. Protein kanske en 43. Ja, jag tänker också. Nej, jag säger 67. 44. 44 gram protein, 39 gram kolhydrater, 63 gram fett. Det är rätt mycket. Men jag kör ju en bulk så det är okej. Okay. Och käka en hamburgare lite då och då ibland. Det är det annars också. Men jag ser bara till att inte göra det varje dag. Jag försöker käka ganska clean och så vidare. Så det som är nice mappen är att man kan scanna in alltså vad som helst. Vi kan till exempel testa med allt som har en streckkod går ju att scanna. Så om man går in på appen, man trycker till exempel lägg till frukost. Bam. Man trycker på streckkoden. Bam. Och så gör det bara sådär. Smäcker. Då kommer den upp där. Då har vi en white salt peanut, 209 kalorier. Väldigt, väldigt simpelt, jätteenkelt. Och det kommer finnas en länk till appen i beskrivningen. En gratis version så har vi också en premium version. Och jag har 50% rabatt på premium. Det här har jag aldrig haft innan, det här är väldigt rare special item. Och det gäller mellan de här datumen. Så se till att ladda ner och skaffa premium. Om du känner att du behöver ha lite mer koll på din kost och så vidare. Varför inte? Det är fett nice när man typ både deffar och bulkar. Eller om du bara vill kolla vad du får i dig och käkar och så vidare. Riktigt nice. Och med det sagt så tycker jag faktiskt att vi ska kolla ut vad den här appen går för. För nu har jag en ny högtalare inne. Det har jag. Det har du. Det har jag. Min andra som är efter 4-5 år, den har gjort det. Den gick i sönder.
för ett tag sedan. Men den här fick jag igår. Jag köpte den igår, hämtade den igår. Så vi, ja men jag tänker att vi... Jag har ju en My Own Song with the Kagge. Det är sjukt. Låten har 169 000 plays. Det är fan det är stört alltså. Och inte en krona jag får göra. Men det är... Yeah. Bam, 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 boom, bam, bam. Yeah. Nu är det klart. Det verkar vara kingen, det är kingen. För där har och den ryker också. Oh. En klassisk cheeseburger droppa som fan här. En svettig McDonald's. Vad säger du? Oh. Nej, här var nog det bästa jag gjort alltså. Ja, visst var det gott. Nej, saltet gjorde allting typ bra. Ja, och visst nej. Var osten och bra. Alltså, jävlar. Tjena kaffebana. Tjena 3-0. 3-0 första perioden. Jag gillar det. Nej, jävlar vad gott det var. Det smakar som fucking restaurang. Ja, jag säger det. Nej, simpla burgar är de bästa burgarna. Kan vi bara komma överens om det i kommentarsfältet så vi bara supportar varandra när det gäller det. Mer. Oh my god, what the fuck, vad mycket salt. Alltså vissa käkar äggmacka som pre-workout innan gymmet. Och vissa käkar tårta innan gymmet. Nej, jag gymmar inte. Nej, inte jag heller för den delen. Du är en kaffebana. Det är jag. Härligt, citronpeppar blir det faktiskt. Citronpeppar på den här koningen. Får vi se vad som händer. Lite grillkrydda på det också hade varit nice, men vi kör bara så här. Nu får vi carbsen, proteinet och lite fett också. Kalorivärde på det jag käkar nu, det är 3 såna här mackor. Så då skannar jag den här. Lifesum, let's go, let's go. En skiva är 40 gram. Det är 104 kalorier en skiva. Vi tog 3, så det är 312 kalorier. Så har vi ett ägg där. Vi tog 3 ägg. Så det blir totalt sett 538 kalorier här. Och vi får i oss 31 gram protein, 59 gram kolhydrater. Och det är en nice pre-workout meal. Får jag ändå ta och säga. Det här Bammes termometer. Fan är det här? A new year calls for new deliciousness. Delicious. Gym time. Okej, okay, så det blir lite back attack för min del tror jag idag. Det är lördag idag. Jag körde bröst igår. Ett jäkligt bra pass fick jag till faktiskt. Vad är det för din del? Det är bröst idag. Det är bröst idag? Så det är den roligaste dagen. Är du taggad? Du låg och sov. Han låg och sov för en kvart sedan kanske. Jag fick ont i huvudet. Jag bara tar lite nät tänkte jag. Men det gick inte så jävla bra. Nej, vi kom in och skrek på den här gången. Alla drog el mig i min kropp. Aha. Vad gjorde du då? Tåna slog mig i huvudet på min hjälm och allt möjligt. Tjena, tjena. Vi syns på gym. Första övningen är lat-pulla med med sån här rak stång idag. Jävligt skönt. Testa det om du gjorde det. Jag tycker det var riktigt nice. Så jag håller pekfingret nu. Fan, nu kommer droppet där så. Jag håller pekfingret där. På säcket där, vilket är jävligt skönt. Det är typ andra uppvärmningssättet nu. Hey yo, Chili, punch me in. They see me in, I wanna be losing, but I was just prepping myself for the win. She brought a friend, beat her the pussy, then I go and cop in and hop in the band. She love my music, but say it's confusing, I ran it up from the start to the end. But you just a fan, why I'ma tell you the ins and outs, how I ran it on bands. I need that bag today, so I ain't got time to be tripping or writing no love song. Yeah, writing no love song. Jag ska hitta en övning, jag ska supersätta den här. Jag tänker. Och vad jag menar med det är att jag kommer köra 12-15 reps på den övningen. Sen direkt efter jag är klar med övningen kommer jag springa över till någon annan övning och köra så många reps jag kan på den. Helst 10-12 någonstans där. Och sen är jag klar med ett set. Det är 2 olika övningar i ett och samma set. Och så kör man 3 sådana. Sjukt bra, får asbra pump, kontakt, träningsverk och så vidare. Jävligt nice. Testa det om ni inte redan har gjort det. Ni som har köpt min e-bok, ni vet och ni har förmodligen testat det. Och så tränar jag och jag älskar det. In front of me, yeah. I needed a company. How you gon' go from hating to love me? Yeah. Must be the money in front of me. In a brand new cool black 10 extended clip. See him running, we dumping, we ending it. Serving a whole lot of cows like it's tennis, bitch. Showing these niggas away like an activist. Big bread when I walk. I want a big watch out of mall. Rolling a big dope in a raw. You know you fucking with a big boss, shit. A nigga who love to talk kept me no friend of me. I don't got room for no enemies. Serving some small. Yeah, sure. 2 sådana här sets. Så jag kommer köra 100 till. Och då är jag klar med en övning. Så jag kör liksom. Det blir 2 övningar. I en övning om du fattar vad jag menar. Och jag kör 3 olika sådana grejer. Så det blir att jag kör 6. Ja exakt, 6 olika ryggövningar. Totalt. Och jag tycker det är skitnice. Och kör sådana typ av träning. Så
Let's go, one more. Övning två blir då. Då kommer vi köra kabel. Lite sånt där grip. 60 kg. Vi vill köra typ 12-15 reps också. Så kommer vi gå över och supersätta. En annan övning som ni kommer se direkt efter det sättet. Så nu kör vi 12-15 reps. Jag vet inte om den vikten kommer vara för tung nu eller för lätt. Men det märker vi att se. If I could stay all right, then why the fuck would I borrow? It's a little D.R., I'm a motherfucking model. I'm wearing shirt like a B&B here tomorrow. I could make a throttle, pass another bottle. He gon' leave that boy for the spade, it's like a model. I thought that I'm gone, you won't see me tomorrow. They might love me while I'm here, but they won't love me tomorrow. I can see the buzz at the feet. I be smoking at an RP. I can only hear. Satan vad jag kändes riktigt mycket, jag tror jag gjorde 13 reps här nu, men det var jobbigt. Första var jävligt enkelt, man gjorde det typ 20. Ja. Det var för många, så vi höjer vikten på rodden. Och den här vikten är jävligt nice. Perfekt. Ser du hur snabbt stången ligger? Vad är det för laddare som har varit här? Vi ska köra två sådana här sätts till. Åh för fan, min rygg kändes som en jävla köttklump alltså. Very nice, nu kör vi. Ryggen fucking skriker. Jag orkar inte mycket till egentligen. Jag tror bara blir två sätt här nu. Okej, okay, så det vi kommer köra nu är den där pull-on variant. Så vi kommer köra så istället för så. Och vi kommer hålla med ett close grip. Och nu är det ganska mycket bicep man får in också. Men ja, vem gillar inte bicep? Det är fan. Okej, okay, shit. Jag kommer köra ett sånt här till. Sen är nog ryggen helt paj för idag, vilket är bra. Men vi är inte klara där. Lite snabba traps måste finna. Jag börjar köra traps varannan dag nu. Jag har kört det i en månad nu. Jag tänker att jag fortsätter med det en månad till. Så, det är traps idag igen. Jag körde inte det igår. Så, åh oh, fy fan. Oh. Spännande dagar då? Det är inte det? Nej. Inte flex, man får inte flexa på burken eller? Nej. Man får inte flexa på burken. Det är det högrejmen från idag när vi gjorde hamburgare. Det var ju typ, hur många gram vart över? Jag vet inte riktigt. Men vi smäller på allting här. För den kommer bli dålig annars imorgon. Så den måste vi göra nu. Annars är det bara slänga den. Här har vi högrisfärs med pasta, ketchup, salt och vitlökspulver. Riktigt rädd med vitlöken för den, jag känner det. Du lägger upp i det Fuck. Åh, knas, jag får lägga upp hela nosen alltså. Okej, okay, jävlar. Så det här blir middag. Klockan är 11 någonting. Så det känns väl ganska lagom. Men det här är inte min sista måltid för ikväll. För er som vet det så, jag bulkar ju. Jag... Jag har sagt i en annan video och jag tror jag sa den här videon också. Men jag bulkar, försöker linbulka, det är från dag till dag. Grejen är jag försöker fortfarande hålla igång med cardio på gymmet, alltså kondition. Och då kör jag liksom till exempel att jag bränner typ 100 kalorier innan passet och efter passet. Ibland kör jag 150 kalorier innan och ibland kör jag 200 kalorier innan passet och efter. Så det är lite blandat från dag till dag. Och det gör ju i sin tur så att jag kan käka typ
burgare ändå, inte jätteofta, men ändå relativt ofta. Och ändå hålla en okej form. Håller man igång med cardio så blir det så. Och till skillnad som innan när jag bulkar, då har det liksom aldrig varit någon cardio. Jag sitter här hela dagarna framför datorn. Jag drar till gymmet, tränar, bam bam bam, styrketränar. Jag rör inte på mig speciellt mycket. Och sen så åker jag hem och bara käkar liksom 3500, 4500 kalorier om dagen. Och det är klart, man lägger på sig liksom onödigt fett och så vidare, som sen i sin tur blir mycket jobbigare att deffa bort, för man kommer behöva göra en längre diet sen man väl vill dieta. Och det är det jag ska försöka slippa nu, att kanske bara köra en 40 eller 30 dagars diet istället för en 60 dagars diet som jag körde nu i våras. Och nu sitter jag bara och kollar på maten, men jag äter ingenting, så nu får jag göra det. Agreven, den är bra och jag gillar den. Vill jag ketchup nu på den här tröjan, då är det GG. Men det är helt okej. En grej jag också vill säga är att det har varit fett stora gap mellan alla videos nu senaste typ månaden. Det har gått typ så här en vecka, 10 dagar och så vidare. Och anledningen är ju egentligen att det är väldigt svårt nu för tiden. Vad ska man filma, vad ska man göra? Det finns ju inte mycket man kan göra. Det är ju en pandemi som pågår helt enkelt. Jag tror ni har hört det några gånger, jag har också gjort det, jag är jävligt trött på det. Men ni förstår vad jag menar, man kan inte göra vad som helst. Så det blir väldigt mycket liksom sitta hemma varje kväll framför datorn. Och jag streamar liksom varje dag nästan på Twitch. Och då sitter jag och kör liksom 6 timmar stream och gamar. Man somnar sent, man vaknar sent. Och det är knas. Jag drar och tränar, sen kommer jag hem. Det blir mörkt klockan 3. Och nej, men det är väldigt svårt helt enkelt. Och min fråga till er är egentligen, skulle ni vara intresserade av typ såhär gamingvideos eller bara lökvideos hemifrån? Då får ni gärna skriva det. För alltså, när det gäller liksom göra stora typer av challenges och sådana där videos, det är väldigt svårt nu. Och ja, det kommer komma en calorie challenge. Det som undrar det, bara, det kanske inte blir någon calorie challenge. Men jo, jag kommer få till en calorie challenge i år. Men förutom den nu, det är så här, det är folk som skriver mig på DM, bara, ah, men Sampe, kan inte du åka till New York och testa så här sjuka hamburgare? Man bara, bror, det är fucking kaos i världen just nu. Det är inte läge just nu. Och det är samma sak, folk som frågar vad som händer med hamburgerserien. Jag drog hem till folk som fick göra hamburgare och jag testade dem och så vidare. Fett kul grej, alltså en av mina roligaste serier jag gjort här på YouTube enligt mig. Och det är knas, man kan inte dra hem till folk nu och göra det. Det passar verkligen inte in. Det skulle bli en jävla hetsa på YouTube om jag gjorde såna grejer. Och sen tror jag faktiskt inte någon skulle, ja, vilja att jag kommer hem till dem när det är som det är. Vi får se hur länge till det här pågår. Men någonting kul hittar man väl alltid på att göra, som går att göra, vi får se. Och det är väl lite därför det har varit mycket gap mellan alla videos nu senaste veckorna. Och sen, jag är ju live på Twitch varje kväll, i princip varje kväll, nästan varje kväll. Så vill ni se mer av mig typ när jag gamer och så vidare, så bara in på min Twitch, twitch.tv/sampebeto. Jag vet jag snackar om det varje video, men vi har det nice där, det är en nice stämning där. Det är inte bara gaming, det vill jag också säga. Jo, vi spelar ju mycket och det är ditt och datten, CSGO och bla bla bla. Men ibland är det bara chill snack. Det kan vara talangjakter, det kan bara vara nice häng liksom med chatten och tittare. Så det är askul också. Så vill ni bara komma dit och hänga, in på streamen och kolla. Det är soft, det är skönt, det är jävligt nice. Med det sagt, damer och herrar, jag säger tack och godnatt. Sov gott, må bäst, vi hörs och syns. Ska jag käka upp där. Tack för att kolla på videon, tjena tjena.